Hej, vi ska visa hur man kokar snabba makaroner och ris. Och jag heter Hubbe. Jag heter Josefin. Och vi använder oss av snabba makaroner, jasminris, margarin, vatten och salt. Då sätter vi igång. Ja. Vi börjar med att fylla kastrullen med vatten såklart. Now the country that we came from, they play silver melodies and the kings and queens. Jag ska då koka riset och han ska då koka pastan. Ja, vi börjar med att sätta dem på plattan nu då med högsta grad för att vattnet ska börja koka och samtidigt så häller vi salt. Medan det kokar så kommer vi sätta på locken. Så att det kokar snabbare. Och sen är det bara att vänta tills det börjar koka. Vanligtvis när jag gör det hemma så har jag en vattenkokare och då går det mycket snabbare för då börjar vattnet koka nästan direkt för det är redan varmt. Ja, nu har det börjat koka så ska jag hälla i makaronerna. Och hälla i riset. We were taken through the shadow. We were carried through the night. When the sun appeared, my God, my fears of silver melted. Och gör det runt för att det ska börja bubbla uppåt så att det inte bara ligger kvar på botten. Jag sänkte också temperaturen för att man ska inte koka is på jättetemperatur. Men jag har koll på sommartemperatur ett tag. Och sen sänker jag lite innan jag ska hälla av vattnet. Pastan ska koka i 3 minuter om det är snabba makaroner och jag brukar sätta på locket. Och riset ska koka i cirka 10 minuter. Jag kör ju också på lägre så jag måste ju ha att det tar längre tid. Jag brukar använda lock ibland för att det inte ska komma så mycket värme och rika runt omkring. Utan för att man ska kunna hålla det in och sen öppna in lite innan man ska hälla av vattnet. Nu börjar makaronerna bli klara så jag ska hälla av vattnet. Och så häller jag tillbaka i kastrullen och så kommer jag lägga till lite vanligt matfett för att makaronerna inte ska fastna i botten. Så, och nu är makaronerna färdiga. Och det ska ta lite längre tid så det får vi vänta ett tag till på. Ja, nu är riset färdigt. Och precis som Hubbe så ska jag då hälla bort vattnet.
glass. Då samlar vi denna för att få av det sista vattnet som ris som finns kvar i botten med riset så att inte det ramlar. Ja. Ut i vasken. Så lägger man ner det också. Har man ris man kan äta. Då är det allt för oss. Hej då!